Här har jag hållit på att böka lite grann nu. Jag har lite problem med att få bort det. Jag håller på med att jag kan gå och hämta, eller jag kan ha den här istället. Det här är den gamla delen. Det här är en utskjutare. Enkons typ. Här sitter en sensor med en kabel här, som jag har för övrigt har klippt bort för att få ut skiten. Och den sitter sådär. Kanske jag ska få det. Här sitter redan en utskjutare. Den här sitter med fläder. Så. Hur fan funkar det här? Ja, den här ska ju genom här uppe då. Genom de här hålen. Så åker de här. De är lite tilltryckta de här. Så det här kommer bli jätteroligt att få tillbaka. Så de åker ju in och ut då. Upp och ner. Den här ska kastas för övrigt. Bort med den. Shit. Jag har en ny. Nu sitter jag på den här sidan. Så det håller jag på med. Det är skitroligt. Varför håller jag på med det här? Jo, därför att kabeln som gick ner till sensorn som satt på den här utskjutaren var av. Så den behövde bytas. Sen sitter det även en indikeringsstång. Indikeringspinne, denna där. Som är av. Som sitter här i den skruven. Och den där skruven, där, nu har jag fått löst den. Det var ett helvete att få löst den. På alla sätt och vis man kan tänka sig. Så nu är tanken att jag ska montera tillbaka alltihopa. Jag ska smörja upp det här först. Och så även de här låsfjädrarna. Hjälper kolven att gå fram och tillbaks. Så det ska jag hålla på med nu. Jag har liksom inget bra ställe. Och ställa GoPro-kameran heller. Jag har ingen stativ. Det här ska nämligen göras för att gör man inte det här. Nu har ju besiktningsmannen varit här kolla på det här och han säger att åtgärder jag inte här nu innan Arbetsmiljöverket kommer så får jag 40 000 kronor i böter för varje punkt. Och det var två punkter. Så här ser det ny ut. Här har man sensorn. Och sen har man en liten insektsskruv här i som håller fast den där sensorn. Och sen har man kabeln som helhet. Nu ska vi se, hur var det man gjorde det här nu då? Nu ska vi se. Skiten behöver inte gå där i. Så. Sen ska den här in och sen sitter det, är han spårad på den här sidan. Och det är för att han inte ska kunna vrida sig så här. Och tvinna kabeln sen. Jag ska sätta den här istället. Det går. Så. Sen ska vi ha med oss fjädrarna här också. De är jätteroliga att få tillbaka kan jag säga. För övrigt mycket bättre än jag trodde, kan jag säga. Så. Och den ska vara så. Sen ska det sitta en bult här bak. Vad har jag gjort av den då? Den här nog ligger i lådan. En bult har jag beställt. Så. Den ska sitta där i. Ingen sådär jättekonstigheter med det. Så. Sen ska den här då, så har jag en lös kontakt jag ska i där sen. Nu ska jag spänna den. Då har vi den där.
Och det var 18 på den, och den ligger i verktygslådan. Tilltryckt, förmodligen, ja. Det är 18. Vad har gjort om det den här gången då? Inte den. Lika organiserat här som en burk med mask. Så var det naturligtvis storlek större än vad jag har, heter den. Skiftnyckel. Skitbra. Nu får jag flytta på er. Så sitter den. Och sen ska den där tillbaka så. Bravissimo. Så. Jag kan tänka att jag ser inte fram emot att få i de här hålen igen. Jag ska visa senare. Men det blir det problemet. Nu ska vi se. Indikeringsstången har jag ingen än. Sen, när den kommer, för den är restad på svepgång. Det här är skitroligt. Hur gör man det här på ett bra sätt? Den här är tung också, förstår du? Jaha. Nu ska den här... Ser ni inte det här? Hur ska jag göra det här? Jag skulle kunna vända på hela rotorn, snurran. Då får jag tyngden från den här neråt. Det skulle göra mitt jobb mycket enklare, kan jag säga. Jag tror faktiskt det gör så här att vi vänder och snurrar på det eländet. Det blir enklare. Jag har ingen lust att klämma mig där. Det är lätt hänt. Och så tråkigt vill inte jag ha det idag. Det räcker med det här. Lite bult. Inget bra att tappa bort det. Broms brake cleaner, allas bästa vän. Smörja in händerna med lite hudåterfuktande sen.
Men det jävligaste är faktiskt gjort. Faktiskt. Ja, jag ska vända på det eländet. Ja, nu får ni helt enkelt stå där. Så. Det blir liksom lite enklare det här. Hoppas jag. Så ska den där i det där spåret. Kanske. Det är roligt. Nu ska vi se. Haha. Success. Ser för övrigt att packningen till kolven skulle behöva packas om. Ja. Yeah. Den där var inga problem att få in och ur. Men det är den där som jag misstänker skulle bli lite vajsing. Ska vi få se. Gör igen det här jäkla aset först. Lätt att komma åt den nu då. Jo, så här ser det ut. Där har vi utskjutaren med givan. Perfekt. Men den där kärvar ju då. Och det är ju jätteroligt. Sen ser jag att det finns den där klacken för dig för cylindern. Den ska in i det här hålet. Den har ju fortsatt några törnar några gånger i tiden också. För stenar och skit som har slagit. Det här är jätteroligt. Att försöka få i den där skiten. Men med våld och glidex så går det mesta. Ja, han kommer ju. Han, hon, den vet. Men det hade ju varit bra om den... Om han inte åkte tillbaka. Det vill jag inte. Där vill jag ha den. Helst. Men sen ska jag behöva sätta... Jag vet inte om jag kan hålla det där så länge. Så. Håller i sig i alla fall och det är huvudsaken. Så. Nu har jag fått i den där saken, om jag ska kalla den för det. Det är ju lite skit när de får sig lite törnar de här då. Den här fungerar ju klockrent. Det är ju den här också fram och tillbaka. Men det är just hålet är ju lite till tuffsat lite grann och sen ändarna på den här jäken. Så här har vi kabeln. Så vad jag gör nu är att jag stoppar i bultarna, två stycken, och så istället för att slå ihop den så drar jag ihop den. Först kommer jag bort den så, och så drar jag lite grann. Där, känner att det stoppar lite grann så tar jag den här. Och så drar jag sakta ihop.
Så, tar vi nästa. Jaha. Så ska, när allt det här är klart, så ska koppla i kontakten. Så ska den här massa permogängen hitta nu den ihop. Fungera som man ska. Så. Den här ska jag inte dra åt fullt än. Vi ställer ihop. Så. Där finns det nämligen en liten plåt under. Jag kunde ha tagit den bulten. Så. Jo, för sen när jag ska dit med täckplattan som sitter här, då går den över, så det är enklare om man sätter dit de här sen. Men nu är ju cylindern på plats, så nu ska jag ta och koppla i kabeln, tänkte jag. Och så sätta dit skyddet. Så där, nu är kabeln på plats och satt fast det på ett sånt vis som jag tror att det ska bli bra, att man inte ska sträcka kabeln. Det är fortfarande lite slack på nu. Och så tar ni inte i någonting. Så nu är det uppsmört. Så nu ska plåten tillbaka här. Hippie. Plåten, den här, är ju ett helvete för sig. Den är ju inte riktigt i den form den ska vara. Som ni ser. Så här kommer inte jag hugga det jag gjorde sist. Våld har jag för mig. Jag ska för övrigt gå och hämta hörselskydd till det här. Behövdes ingen glidex den här gången, det gick ändå. Så. Nu ska alla bultar i. Thank you.
är det 4 stycken skitdryga socker. De här hålen är ju inte riktigt aligned, som man säger. Det var roligt. Så dog ju batteriet såklart, så nu är det en stund senare. Men hur ska det fungera? Så vet inte om ni ser det där uppe på snickan. Så. Fungerar gör det i alla fall. Precis som det ska. Jävla påhitt det där ljus, ljud och ljus signal. Det är det här de här utskjutningsstängerna gör, som jag enas om jag satt dit, ser du? Så. Det är det de gör, de hjälper till och skjuter ut redskapet.